lyckas. Bottenviken omkring sydost 3-8 meter i sekunden. Mest god sikt. Slut på rapporten. 1:05 är klockan. Det är tid för Ekots lördagsintervju. Gäst idag är biträdande näringsminister Mona Sahlin. Hon intervjuas av Kristina Hedberg och Thomas Ramberg. Hej Mona Sahlin, välkommen till lördagsintervjun. Tack så mycket. Varför vill regeringen ha kvar Lars-Erik Pettersson som ordförande i Telia? Ja, vi har förtroende för honom som styrelseordförande. Han har väl omvittnade talanger, utgår ifrån, för att sköta det jobbet i Telia. Sen är jag, liksom många andra, både undrande och kritisk och lite förvånad, minst sagt, över de generösa optionerna och diskussionen om lönerna. Men det ligger vid sidan av bedömningen om hans kapacitet som ordförande i Telia. Hur känns det för en socialdemokratisk regering att tillsätta en sån ordförande, en sån som är omdiskuterad för detta, på ett så tungt jobb? Det är ju aldrig bra för ett företag om det uppstår sådana diskussioner runt styrelseordföranden. Men det var ju och är hans talanger som styrelseordförande som avgjorde att regeringen tyckte att det var en lämplig person för att leda Telia. Och det hoppas jag det är fortsättningen med. Varför har det ingen betydelse för hans förmåga att vara ordförande i den här debatten? Debatten har ju och kan komma att skada både Lars-Erik Pettersson och därmed Telia. Men utgångspunkten måste ju ändå vara om en person är duktig på att sköta ett företag. Sen är jag väldigt, ja, minst sagt, bestört och bekymrad över att det samlade direktörskollektivet är så dåliga på att både ta debatter och vara med i offentligheten och diskutera och försvara varför deras löner ser ut som det gör. Jag tycker de är en del av det offentliga Sverige, och jag tycker det är förvånande att de inte har blivit bättre genom åren på att ta plats också i offentligheten. Hur lämpar det han utifrån det du säger nu att sätta chefslöner på Telia? Jag har ju sett att hans närmaste chef då i regeringen, Björn Rosengren, har sagt till exempel att några sådana här optioner blir inte tal om i Telia. Men vad talar för att han skulle ha en annan sorts lönefilosofi på Telia än vad han har i Skandia? Eller vad de har i Skandia? Ja, det är ju en diskussion som utgår från att man för i Telias styrelse och också med ägaren, så länge det nu är staten. Och där ska det inte finnas den här typen av optioner. Men när man tar en människa, det är ju samma människa som sitter under en typ av ordning i Skandia och flyttar honom till Telia och ger honom det högsta förtroende man kan ha där. Vad jag talar för att han inte skulle föra med sig en del av den kulturen? Men nu var ju inte jag med när man förde de diskussionerna med honom, men jag utgår från att det som då är företagskulturen i Telia och som ägaren vill att det ska vara också i fortsättningen, att det förde man diskussioner med honom om innan han fick det här uppdraget. Hur påverkar det här avgörandet att det är en socialdemokratisk regering som ska göra det? Menar du utförsäljningen nu av Telia? Nej, den här tillsättningen av honom. Det ideologiska problemet, är det annorlunda för er? Det tycker jag inte det ska vara. Det viktiga är ju både för skattebetalarna och medborgarna att det blir en ledning för Telia som kan sköta det uppdrag som Telia har att göra. Det är alltså kompetenser för att leda företaget. Det är det som ska vara avgörande och inte ideologin. Sen spelar debatten om en person eller om ett företag, det spelar roll. Och då är det klart att man som socialdemokrat kan ha andra värderingar över vad som är rimligt för att leda ett företag än en som har andra uppfattningar om till exempel det här med lönerna. Men det är ju det som har varit kruxet ofta med statliga företag, att man måste vara säker på att det är kompetensen och värdet och värderingarna för företaget i sig som är vägledande för en regering när man utser styrelseordföranden och ledning. Har det gjorts några avvägningar eller funnits någon tvekan under den här debatten just kring hans roll? Inte vad jag har hört. Nu är inte jag närmast ansvarig för det, men inte vad som har nått mig. Du var inne på att de är dåliga på att försvara sig, direktörerna. Vad betyder de här höga vd-lönerna för avtalsrörelsen nu? Jag delar ju Göran Jonsson, Metalls ordförandes, oro. Och det är ju inte bara för att man har fört samma diskussion i Norge, utan den här debatten är ju inte ny. Den dyker upp med jämna mellanrum. Och det är ju inte det att svenska folket är allmänt avundsjukt, som jag
hörde att Kurt Hellström la som betyg på hela den här debatten. Utan man tycker nog det är rimligt med höga och bra löner för människor som har stort ansvar och tar stora risker. Men det måste finnas någon rim och reson. Både i avvägningen när man nu säger med rätta till löntagarna att se upp nu så att inte lönerna drar iväg mer än omvärlden. Så att vi hamnar i det problem som Sverige har haft så många gånger. Och då betyder allas agerande någonting. Hur politikers löner sätts, hur direktörers löner sätts. Och det tycker jag är anmärkningsvärt att man, trots det känsliga läget svensk ekonomi är i nu, inte har tagit hänsyn till det. Vad finns det för belägg för att det faktiskt påverkar avtalsrörelsen? Ja, det ser väl vi på debatten redan nu. Men mer än i debatten, finns det något som påverkar i strejkvilja eller löneglidning eller... Ja, jag tycker det jag försökte svara då, att debatten och ilskan och upprördheten ifrån inte bara fackliga ledare utan bland väldigt många människor ute, det har väl alla vi som har satt sin fot utanför regeringskansliet känt de senaste åren. Det spelar roll vad de som med ord säger till människor, nu måste vi hålla igen, nu måste vi hålla inflationen nere om vi ska klara jobben och tillväxten. Och om man själv då agerar som om man bodde på en annan planet med annan moral och annan etik, då spelar det roll för viljan hos många löntagare att faktiskt göra det jag tror många känner är rätt innerst inne. Att det spelar ingen roll hur de nominella löneökningarna är, det är vad vi faktiskt får ut i plånboken. Den där läxan har många lärt sig, både vi politiker och fackliga aktiva. Och då kan inte direktörer säga att allt det vi säger till andra, det behöver inte vi agera utifrån. Men chefslönerna har varit höga några år. Vad finns det under de åren som pekar på att folk skulle vara beredda att kasta den där läxan åt sidan? Utvecklingen de senaste åren på svensk avtalsrörelse visar, tycker jag, att vi har lärt oss läxan. Hur vi politiker hanterar statens budget, kampen mot inflation och arbetslöshet, visar, tycker jag, att vi också har lärt oss en läxa. Men det vi pratar om nu är ju mycket speciella optionsavtal. Där man då säger att jo, men om chefen är duktig, då går det bra för företaget. Då ska cheferna extra mycket mer. Och varför skulle då inte löntagarna få det? Men du missförstår mig nu. Finns det något som visar att man överger den synen bara för att cheferna tjänar så mycket? Finns det några belägg för att det är en koppling däremellan? Nej, inte överger. Det hoppas jag inte och tror inte. Men det är tillräckligt oroande att så många ifrågasätter ledarskapets agerande. Och det är så pass känsligt, tycker jag, det är i Sverige nu, att vi har en chans som vi inte har haft på många, många år att verkligen knäcka inflationen varaktigt och verkligen få ner arbetslösheten varaktigt. Och då är alla individers personliga beteende spelar roll också i direktörernas ledarskap. De som ifrågasätter den här kopplingen brukar peka på USA, där chefslönerna har stigit bra mycket brantare och blivit bra mycket högre, och att där har det inte påverkat löneutvecklingen på något enligt ditt synsätt negativt sätt. Varför skulle du göra det här? Ja, men så mycket har jag följt diskussionen i USA att jag vet att de har ju haft exakt samma debatt där. Jag minns en väldigt radikal och annorlunda presidentkandidat som heter Bill Clinton, där den här debatten inte var oväsentlig. Att det inte fick vara sån girighet och att de som var högst upp på maktstegen inte kunde leva efter andra värderingar än den vanliga amerikanen. Så att det här är inget utslag av svensk avundsjuka utan en ganska rimlig diskussion om var går gränsen och hur stora är det rimligt att löneskillnaderna är mellan arbetare i ett företag och den högsta ledningen. Hur vet du att de här avtalen är obefogade? Hur vet du att man inte var nödvändigt att ha dem för att kunna rekrytera bra folk? Jag säger inte att jag vet. Jag säger vad jag tror och känner är rimligt och riktigt. Jag tror säkert att många av dem som satte de här, gjorde avtalen med de här optionerna, inte hade räknat med att börsutvecklingen och tillväxttakten skulle bli så fantastiskt stark som den har varit de senaste åren. Men om man då är lite förvånad och lite skamsen över att nivåerna blev så stora nu och att det inte riktigt var vad man hade tänkt sig, säg det då.
vara med i diskussionen och prata om det och hur man ska göra optionsprogram så att de blir rimliga. För i grunden tycker jag att optioner, alltså att alla anställda i ett företag får del av vinstutvecklingen, inte bara cheferna, det är ganska sunt. Och många företag i den, det man kallar den nya ekonomin, IT-företagen, de har ju bara ett enda värde. Och det är den kunskap som finns i huvudet på alla anställda i ett företag. Och det är mycket rimligt att alla då också får del av det som växer. Och den debatten skulle jag önska vi kunde föra mycket mer än vad vi gör nu. Men hur tycker du att man ska utforma avtal för att rekrytera folk till sådana här toppjobb? Jag tror inte det är något problem att rekrytera folk till toppjobb. Även om man inte har optionsavtal? Om man inte har 100 miljoner på 3 år utan 70 eller 30 eller 20. Jag tror absolut inte det är problemet. Vi har ett bra direktörs... Men hur vet du vilka de hade att välja på? Det. Hur löneförhandlingen såg ut och sånt? Hur vet du att det inte är viktigt för företagen att ha de här? Du frågar mig om jag vet. Jag säger vad jag känner och tror och tycker och vilka mina värderingar är som leder mig fram till att jag har svårt att tänka mig att 100 miljoner på 3 år, om vi nu tar det som exempel, vare sig är rimligt eller nödvändigt. Eller att det finns så många direktörer i Sverige som är så internationellt eftersökta och kan välja och vraka mellan jobb i hela världen. Vi ska ha höga och bra och rimliga löner till våra direktörer, för det förtjänar de. Men var rimligheten, var gränsen går, det tycker jag har rätt att vara med och diskutera. Oavsett om jag vet vad som är fakta eller inte. Vad är din bild? Har löneklyftorna i Sverige ökat eller minskat på senare år? De har nog generellt sett ökat. Så det, jag är lite kluven där, för att den nya ekonomin, om vi slarvar och kallar allt det nya för det, har ju gett möjligheter till människor utan formell utbildning och utan höga betyg en möjlighet att få jobb, få nyttja sina kunskaper och tjäna mycket pengar. Det är alltså inte bara längre klass och namn och formell utbildning. Men å andra sidan så är det ingen tvekan om att lönespannet då mellan löntagare och vi då som har höga löner, att det har vuxit. Vilket ansvar har du och regeringen för det? Vi har en del av ansvaret. Parterna har en del, marknaden, alltså vad som efterfrågas för typ av kunskap och erfarenheter sätter ju en stor del av löneutvecklingen. Men självfallet också hur då skattesystem och acceptans av vad marknaden avgör för lönenivåer. Det har ju politiken sin del i ansvaret för med. Vad vill du göra där? Framförallt så drivs jag inte av tron att om man trycker ner lönenivån för de som är längst upp och därmed minskar lönespannet, att det blir bättre. Jag är ju snarare inne på hur gör man så att värdet på de jobb som idag är väldigt lågt betalda, hur ska det växa? Och hur ska fler människor som idag har noll inkomster få plats på arbetsmarknaden? Och hur ska kunskapen hos de som har sin utbildning från andra länder bli värdesatt i Sverige? Alltså att minska lönegapet genom att trycka upp lönerna underifrån. Hur ska du göra det? Hur ska du få ett städjobb att avlönas högre, eller ett lärarjobb eller sjukskötersketjänst? Ja, nu önskar jag hade något enkelt svar, det har jag inte. Diskussionen om värdet på olika jobb, som till exempel allt arbete som utförs i hemmet, det är en inte oväsentlig pusselbit tycker jag. Hur utbildningssystemet ser ut, hur fördomar och diskriminering på arbetsmarknaden mot de som har utbildning och kunskap ifrån andra länder, hur skattesystemet ser ut. Det är ju många pusselbitar som måste vara med och förändras om man ska värdera andra yrken och erfarenheter högre än vad man gör idag. Men jag vill inte sätta lönerna. Det ska inte staten göra. Och det vore ett hemskt samhälle om det vore så. Ni hade ju en gång parollen ökad jämlikhet. Hur går det ihop med den socialdemokratiska ideologin att löneklyftorna ökar på det här viset? Alltså, jag tror inte bara jag utan ganska många accepterar att jobb som kräver väldigt lång utbildning eller ett oerhört stort ansvar eller som har sämre trygghet än andra också avlönas med högre lön. Det som kampen mot ökad jämlikhet handlade om var ju för mig väldigt mycket
Kampen för, förmodligen att du menar. Kampen för en större jämlikhet. På väg mot. Ja. Ursäkta. Jo, kampen för då ökad jämlikhet. För mig handlar idag allra mest om hur tar man bort de hinder som finns för att människor ska kunna få plats på arbetsmarknaden trots sina olikheter och trots sina olika bakgrunder. Hur tar man bort fördomar som gör att man värderar människor med utländsk bakgrund lägre än andra? Inte att trycka ihop löneskillnaderna bara uppifrån. Det resonemang du just förde, vad är skillnaden mellan det och ett som en folkpartist skulle kunna föra? Jag tror den är väldigt stor, eller tror jag vet att den är stor. För dels handlar det om att om man ska förändra eller öppna möjligheterna för fler att ta plats i samhället, så måste man våga använda politik. Du kan inte bara lita på marknaden. Du måste våga både med lagar, med utbildningssystem, med skatt, med värderingar, att förändra attityder och förändra verkligheten. Och en socialdemokrat är ofta mycket, mycket mer benägen att inte bara acceptera olikheter utan också med politiska förändringar ändra på verkligheten. Och det skiljer i min synsätt oerhört mycket från den väldigt liberala hållningen som Folkpartiet har idag. Säger Mona Sahlin som är statsråd i näringsdepartementet och gäst i Ekots lördagsintervju idag. Vad är det för fel på Socialdemokraterna? Ja, det var ju också en fråga. Vad är det för fel på Socialdemokraterna? Jag antar att du är ute efter en diskussion om varför är våra opinionssiffror fortfarande så låga? Varför sjunker medlemstalet? Varför är ni inte mer populära? Varför är inte arbete i politiska partier och då också i socialdemokratin mer spännande och lustfyllt uppenbarligen för många än vad det är idag? Och det är förstås en jättesvår fråga att svara kort och enkelt på. Det jag har funderat mycket över sista tiden, det är om man accepterar, vilket jag gör, att Sverige står inför väldiga förändringar. Förändringar av hur arbetsmarknaden ser ut, hur värderingar ser ut, hur arbete skapas. Så är det en stor del av befolkningen som tycker att de där förändringarna är väldigt spännande. Och en väldigt stor del av befolkningen som är rädda och tycker att det var bättre förr. Och problemet för socialdemokratin tror jag är att vi vare sig idag uppfattas som tillräckligt mycket förnyare, som förstår det här nya, eller tillräckligt mycket att vi står fast för det som uppfattas som de traditionella socialdemokratiska värderingarna. Vi har hamnat lite mitt emellan. Och jag tror inte att väljarna idag nöjer sig med att bara att man ser resultat. Att om man höjer barnbidraget och röstar barnfamiljerna mer på det partiet. Det räcker inte med resultat. Man måste också förstå vart det är ett parti på väg. Vad vill det partiet? Vad är det partiet brinner för? Vilka värderingar är det partiet står för? Och där vill jag och många med mig då att socialdemokratin ska bli mycket, mycket tydligare och bättre på att brinna för saker och ting. Och förklara på vilket sätt politiken nu på 2000-talet har sin viktigaste roll någonstans. Och det är därför jag driver så mycket det här med diskriminering och acceptans för olikhet och mångfald. För jag tror det är socialdemokratins 2000-tals klassfråga. Precis som de traditionella klassfrågorna om inkomster och makt var på början på 1900-talet. Och där måste vi bli tydligare. Varför har ni inte brunnit? Du säger att ni måste bli bättre på att brinna. På att brinna och ge uttryck för vad vi brinner för. Så de här ungefär tio åren som Sverige har bakom sig har ju inte bara för socialdemokratin varit jobbigt utan för väldigt många medborgare i Sverige. Och politiken har präglats av hur man skulle komma ur den djupa krisen, hur man skulle få stopp på den galna jakten mellan priser och löner, hur man skulle få bort den oerhört höga arbetslösheten. Det har alltså varit svett och blod och slit och misstänksamhet och oro och ganska mycket ilska ifrån väljarna som man har mött i politiken. Och nu är ju den tiden lite mer förbi. Och nu har vi ordning och reda på ekonomin och Sverige växer och är ett fantastiskt land på många sätt. Men det som fattas tycker jag är då värderingarna över. Vad är det vi vill att Sverige ska gå? Och vad är det politiken
kan spela för roll då. Du sa det här kampen mot tolerans och diskriminering som ett exempel. Har du någon sakfråga där som du kan exemplifiera med? Ja, jag hörde i Studio 1 igår, tror jag det var, Riksbankschefen Urban Bäckström. Och han pratade då att nu är det så viktigt för att få ekonomin att fungera att de hundratusentals arbetslösa vi fortfarande har, att de är beredda att ta de lediga jobben som finns. Min ingång i det är att det räcker inte, utan vi måste också ha ett näringsliv, ett arbetsmarknad som är beredd att anställa de många arbetslösa som vi har idag. Och vilka är de? Jo, det är människor som ofta har en annan etnisk bakgrund, som har en utbildning från ett annat land, eller som är homosexuella, eller som är handikappade. Och det är en sakfråga för mig att mitt i näringsdepartementet, mitt i tillväxtdebatten, inte bara prata om funktionssätt i A-kassan, utan också hur ska man då ändra värderingar så att mångfald blir någonting som blir en tillgång för Sverige. Och det är för mig en sakfråga. Hur ser regelverket ut? Hur ser attityderna ut? Hur ser diskrimineringslagarna ut? För att om inte vi kan... Vad är det du vill att regeringen ska göra där som inte görs idag? Eller partiet? Men jag tycker vi är på rätt spår på alla de här områdena. Men det har inte blivit den stora frågan i politiken. Den stora frågan i tillväxtdebatten. Den stora frågan när man ser över både skatter och regler. Hur gör vi så att olikhet blir en tillgång? Hur gör vi så att mångfald blir det som präglar svensk politik och arbetsmarknad? Du säger att man måste mer konsekvent välja förnyelse och visa, ni står mitt emellan de här hötapparna. Vad är det man ska välja bort då? Kan ni ge en exempel på det? Något som ni borde sluta med? Alltså, jag menar nog inte att man bara kan välja förnyelse om du menar att allt det gamla nu ska kastas över bord. Hej och hå. Men det är något du vill kasta över bord? Nytt. Nej, men det är snarare att Sverige blir aldrig som det var förr. Att säga det. Det blir aldrig som det var förr. Det har inte blivit förr heller. Varje tid har förändrats, så att säga. Men det där är mycket, mycket större nu. Och ibland känner jag att för många går runt och tänker att okej, nu är krisen över. Nu kan vi gå runt och känna igen oss igen. Nu blir det lite mer som det var förr. Och det är snarare hur politiken, och inte minst mitt eget parti då, visar att den här förnyelsen är inte bara något som är tillfälligt, utan den är så genomgripande. Politikens roll är annorlunda. Arbetsmarknaden kommer att se annorlunda ut. Kraven på oss som individer att hela tiden lära nytt, få ny kunskap, utbilda oss, starta företag, bli entreprenörer. Det där är inte bara något tillfälligt. Och det är där jag vill att socialdemokratin ska vara med och visa hur politiken ska göra det här ännu mer möjligt. Varför får Göran Persson så usla siffror i förtroendemätningar? Så jag tror diskussionen om partiledarens roll både för upp- och nedgångar i både i mitt och andras partier är väldigt överdriven. Det är inte Göran Persson som är problemet för socialdemokratin. Alla i partiledningen har ju samma ansvar, både för det som har brustit och vad vi nu borde göra. Om vi stannar ändå med det. På Göran, tycker jag. Han är väldigt viktig som partiledare. Men problemen socialdemokratin har är djupare än så. Men varför blir han inte populär? Alltså de partiledare jag har jobbat ihop med har haft, och det har jag själv också haft, jättehöga toppar när det har varit jättepoppis och alla har varit jättenöjda. Och sen sjunker det ner och sen går det upp. Det går inte bara att titta på popularitetssiffror och leta förklaringar där. När hade Göran Persson sin topp? Förlåt? När hade Göran Persson sin topp? Den har han väl framför sig förhoppningsvis. Mm. Vad ska ni göra för att popularisera honom? Nej, men alltså jag tror inte väljarna är så dumma att man går runt bara och tittar på en partiledare, hur han är, hur han ser ut och vad han säger. Och om man gillar det så röstar man på det partiet. Jag tror väljarna är klokare än så. Man vill se mycket tydligare vad vill socialdemokratin. Och då har både Göran och alla vi andra ett ansvar. Hur vi argumenterar, hur vi uttrycker oss, hur vi brinner för saker och ting och hur vi visar vad socialdemokratin står för idag. Innan vi slutar bara, har du någon chef för Medlingsinstitutet som ska börja jobba om 2 veckor? Nej, inte någon ny stadig chef. Vi har bett de gamla att stanna kvar nu tillfälligt
för att se till att det finns ett medlingsinstitut som fungerar. Och jag hoppas så snart som möjligt kunna presentera den nya ledningen för det nya spännande medlingsinstitutet. Men jag har inte det idag. Mona Sahlin alltså, tack för att du var med i lördagsintervjun. Och Mona Sahlin intervjuades av Kristina Hedberg och Thomas Ramberg. Hela programmet går i repris ikväll igen efter 19-nyheterna här i P1. Nu är det dags för Da Capo.